Hallå, detta är Excel. Jag ska spela på min CD och jag har gjort en ny video bara för jag hörde så mycket den förra. Japp, då börjar vi då. Yes, då har jag bytt om lite här som jag visade i min förra video om man har tittat på den. Yes, men här ska jag ha uppgraderat det mesta. Jag ska lägga till en kompis på Skype som han är också med i Gamers. Han är inte online längre. Nej, jag ser inte. Jag har min endpodal. Metod. Jag har ingen. Eller jo, här är lite grejer som kan vara bra att ha i the end. Ja, kolla, det som är så häftigt i vatten där som är så kist som det blockerar vattnet. Ja, och sen så här har jag lite sånt. Så det är en diamond hole. Ja, lite annat. Det har faktiskt inte fuskat mig till. Inte med tummen så det gamear. Men ja, inte den redstonen har inte fuskat mig till på ett enda sätt utan jag har grävt och grävt. Jag vet inte hur mycket redstone jag hittade den gången. Ja, jag har lite så. Nu undrar det här slottet har jag också byggt survival. Här är lite på den här världen som jag har inte byggt survival. Och här, ja, jag ska så. Eller så här. Pang. Så. Och just det. Den fungerar inte än. Jag brukar göra med items men det fungerar inte just nu. Ja, men jag har så väldigt mest sånt. Nu fungerar på min slime tror jag. Ja, skitsamma. Jag kan gå. Jag är slottet som jag vill tro. Jag kommer ihåg när jag video. Jag kommer ihåg att jag bara det är väldigt. Ja, men jag tog den som jag bytt om. Och så var det bara fint. Så inte om på den här luften. Men jag tog bort den och sånt. Det gjorde jag igår. Ja, jag ska se. Det tar riktigt lång tid nu. Jag är inte flymer. Ja, men. Sådär. Mysiga faktiskt. Ja, och så ser man ut lite här. Ja, här hade jag en säng innan. Så. Men mitt skin, det är sjukt för det har jag gjort själv. Så jag kan. Och sen den här världen ska jag försöka göra som en lägg som vi kan ladda ner. I alla fall jag tycker den är riktigt cool. Ja. Den här pickaxen är riktigt bra om man har en diamond på 3. Aj. Ja. Så andning och sånt. Jag har mitt Minecraft på svenska, jag tycker det är bäst. Vad var det man tog fram? Nej, jag kommer inte ihåg. Mot djungeln lång färdväg. Jag ska åka dit senare vid den. För videon kommer inte ihåg igen. Tornet ska vi visa. Man har slocknat igen. Det är något läskigt med det. Och slocknar bara. Ja. Herobrine har varit här innan så. Jag är här igen. Skulle den ladda ner i modet sen. Så jag har kamera. Så där kan man la ut inför en gammal uppdatering kan man inte komma igenom sen. Kan ni se har en och så är det högst upp, ja. Jag kommer ihåg det första var det här det högsta. Det här var högsta våningen. Sen bara byggde jag på det så blev högre. Jag byggde en till våning och sånt. Jag byggde en så olika våning. Här är min gång i marken. Glas. Det är en bra för men ja. Så kommer jag ut här. Jag kommer till stadshuset. Stadshus. Nödgård. Den här nödgården är kul. Den här har jag också byggt. Så jag ska inte vara någon snö. Ja, det kan vi göra. Oj.
Jag behöver klicka en gång så försvinner det. Ja, den här pickaxen. Bang, en gång lämnar. Jag la in 2 sekunder så försvinner. Nej, det räcker 1 sekund kanske. Så går vi vidare. Mitt drakhuset, alltså jag trodde innan att de ville kunna ha många drakar som helst. Så då byggde jag det här. Jag blev faktiskt rätt nöjd med det. Det var när jag skaffade till mina items så var där ägget på där och något där. Sen var det något där. Men så hade jag ett ägg igen också så. Och sen så om den hade blivit stor så hade den bara pajat hela huset och flygit ut min värld och förstört allting. Så jag är glad att den inte är här. Ja, och sen så här har jag mitt hus. Min restaurang en bit ifrån mig. Ja. Ligger grejer. Har jag farit två? Så nu så här. Ja. Jag har gjort den några gånger. Ja. Så man får göra som, ja. Jag ska göra bara så. Men nu ska jag gå så restaurang. Det här mönstret är häftigt. Man bara gör vänd och så gör man vänd åt andra hållet också. Så att, ja, jag kan inte klara det. Nu kommer vi till restaurangen. Så jag har inte lagt ut några bordstolar. Och där ska jag göra typ en sån istället, mycket bättre. Jag kommer ut hit. Jag har ingen mat heller. Och här är shoppen där man ska stå och ta emot. Och där kan man se beställningen till kocken. För jag ska göra en liten multiplacer. Så då kan ni kanske göra det. Ja. Ja. Och så här ska jag också ha lite bord sen. Så där ska vi fixa en liten våning till. Jag kan sitta och äta. Och sen så är det huset med luften. Så jag har byggt helt survival. Jag kommer ihåg min gjorde. Och sen byggde jag till en sak som mina redstone lamp skulle fungera. Så då, nu var det tänt, nu släckte jag, nu tände jag, nu släckte jag, nu tände jag. Ja. Så ser det ut att vara tänt. Ja, det har inget, men jag byggde huset. Jag bara byggde in och sen bara låt allting vara bara. Och där är ett litet husplattform. Och där är ett hopptorn, ett trädtorn. Det är inte någon normal strand om man säger så. Ja. Och där är bara så, den har slocknat. Alltså den ska inte slockna. Oavsett om det regnar eller så ska den, aj, brinna. Aj. Ja. Och jag ska göra sådana videos som inte finns på svenska, till exempel någon playmod. Eller jag tror inte det finns på svenska. Fast först måste jag lista ut hur man laddar ner det först. Jag har inte lyckats ladda ner det själv. Jag har varit... Jag har inte visa allt. Det är mitt flygplan. Ja. Jag sticker ner till den här hålan. Aj! Mm. Sen sticker jag upp igen. Jag skulle nog fixa till det lite. Jag kommer ihåg när jag listade ut hur man laddade ner texturpack. Det var ju jättehäftigt för jag har hittat asbra på texturpack. Till 1.7. Ja. Kommer man upp här. Det var enkelt att hitta men... Det är liksom ingången till staden. Okej, nu ska vi åka den långa färdvägen. Över minecart.
Finns ingen minecart. Jag hittar iron i något hus här. Lite nytt iron block. Där är iron block. Det är min zeppelinare. Den nasar. Som är i luften. Min zeppelinare som är i luften. Där. Nu kan vi göra minecart. Så vi kan åka dit. Sådär. Om det står ett djur i vägen, för det är riktigt jobbigt när vi gör det. Den här vägen är lång. Vad känns nu? Aj! Nej, det gjorde jag inte. Nu är bara ett block så det är precis man kommer igenom. Nej! Bort med dig! Nej! Dumma får! Skit också. Aj! Får jag åka en gång till. Nu var det mitt eldkraftsvärd om någon i vägen och knuffsvärd som bara flyger iväg från dem. Aj! Du står där, du kanske går till... Så du måste slå iväg dig. Ja. Han dog. Men va? Nej! Men vänta på mig för tusan. Det finns ju bara ett spår. Nu får jag göra så här. Lagforten då så. Mobb. Fast den ska inte ha det. De är kvarter. Nej, det är det inte. Jag får vilken idé egentligen. Stopp. Inte backup. Alltså många sådana. Ett. Jag kommer inte. Ska jag komma dit. Nodus. Backup. Nej. Nu får jag allt som ska. Nu kommer jag till mina items och allt sånt så. Nu kommer jag till mina items och allt sånt så. Ja. Ja. Titta, då gör vi det till. Då tar vi mine. Väldigt enkelt. Eller vi tar en bil. Nej, jag tar en vagn. Hitta den så. Nej. Så här istället. 11. Yes. Nu ska jag slå iväg en kon som behövs. Level 2. Och i mitt i natten. Inte kommer någon monster. Jag vet inte om jag är på. Hur det. Den har jag inte. Grace! Kom med dig. Där kommer den vagnen. Bara inte komforten. Jag har gjort en save-tåg på den här, hoppas jag. Jag kommer ihåg när jag byggde den här bron. När jag byggde den här vägen. Det tog lång tid. Går åka rakt över en grotta någonstans, men jag vet inte om jag åker förbi det istället. Här är det, tror jag. Den är framme. Den är inte hus. Oj, det är fått på den. Jag tror att det är Pirates World.
Om jag bara åkte rakt fram för att kunna hitta en djungel, så gjorde jag det också. Eller så. Naturlig gång upp, tycker jag. Så. Det var lite mysigt hus, tycker jag. Bara så. Ja, sådär. Ja, då ska jag försöka fixa så mycket laddning i den här mappen sen. Då ska vi se. Jag behöver bara en sak till. En säng. Hej då.